Men halli hallå, nu ska vi göra ett litet större exempel. Vi ska göra ett program med menyalternativ. Det här programmet kommer att göra olika saker. Vi kommer att anropa funktioner beroende på vad man väljer i sitt menyalternativ. Så massvis med funktionsanrop. Vi kommer att använda do while loop i menyn. Vi kommer att använda en switch för att kolla vad man valde i menyn och styra om exekveringen. Så det här blir ett exempel som innehåller massvis med olika saker. Jag hoppas att det blir bra det här och att det mot förmodan funkar. Det jag vill börja med är att vi ska ha en do while loop och den här do while loopen ska hålla på så länge vi har någon variabel choice. Vi ska ha en variabel tänker jag och den här variabeln ska man använda för att avsluta menyn med helt enkelt. Vi kan väl ta och skapa den där variabeln choice. Så. Okej, vad ska då hända i den här programmet tänker jag? Jo, först ska vi då i våran meny här. Vi ska skriva ut menyn så jag vill ha en funktion som heter printMenu som på något sätt skriver ut en meny. Hur vi löser det tar vi senare. Så där på något sätt ska man skriva ut en meny och sen ska jag hämta in vilket val man vill göra i menyn. Choice vill vi i alla fall hämta in från tangentbordet och tolka det som en siffra. Vi gjorde en int choice. Så eftersom vi alltid brukar använda int.parse så kan jag väl ta och använda convert den här gången. Så jag säger convert. Och det är en integer som jag vill ha, så toInt32. Och vad är det vi ska konvertera? Jo, det är man skriver in från tangentbordet, det vill säga console.readline. Sådär. Vi skriver ut en meny, vi hämtar in vilket val vi vill göra och sen så ska vi då ha en switch som ska switcha på vad man då har valt. En switch choice helt enkelt. Och jag tänker mig att i den här menyn så ska vi då ha lite olika val som man kan göra. 1, 2, 3, avsluta med 0 till exempel och sånt där. Så vi kommer ju ha lite olika case i den här. Case, jag tar och skriver lite sånt här så vi tar och gör så förresten. Om man trycker på 1 så ska vi då anropa en funktion som heter addThing som, hör och häpna, lägger till någonting och sedan en break efter den. Så där man ska kunna skriva in ett case 2 som ska köra till exempel en deleteThing. Break efter den där. Man ska kunna trycka in en trea. Och trycker vi en trea ska vi print thing. Så någonstans här så börjar du ana att det kommer att bli en del funktioner här. Om man trycker in 0 så ska vi helt enkelt avsluta det där. Jag kan väl skriva ut texten console write line avslutar. Och en break på den där. Så, om man inte har skrivit något av de här så kommer vi till default-utskriften. Det vill säga, vi har inte lyckats med den makalösa uppgiften att skriva in någon av de där siffrorna. I sådana fall så ska vi helt enkelt säga fel inmatning exempelvis. Och breaka på den där. Så, här har vi då grunden. Jag har en meny med grejer i och i menyn så kan jag välja att trycka 1, 2, 3 för att göra olika saker eller 0 för att avsluta programmet. Om jag trycker något annat än 1, 2, 3, 0 så kommer texten fel inmatning att skrivas ut. Jag ser här att jag behöver funktioner för printMenu. Add thing, delete thing, print thing. Vi tar väl och börjar och göra funktionen för print menu. Så en static.
Returtypen, ja, den ska ju inte returnera någonting, den ska bara skriva ut en meny. Print menu är för långt så jag väljer att kopiera och klistra in det där. Så, här ska vi då ha en meny. Konsol.writeline, flera stycken blir det också tror jag. Lite Ctrl-C, Ctrl-V-programmering på det här. Så där, och sen så ska vi ha ett, lägg till, två, ta bort, ny alternativ tre, printa ut. Vi ska ha en alternativ fyra, eller förlåt, noll rättare sagt, för att avsluta det hela. Avslut. Så. Kors. Så, här har vi menyn då. Vi kan väl ASCII-arta till det här. Jag måste säga att menyn är där. Och så ännu fler sådana så det går tjusigt. Så, där har vi en meny som man kan välja. Och som vi ser nu så det där röda som var under Print Menu finns inte längre eftersom vi har åtgärdat det där. Nu ska vi göra en ny funktion. Den här nya funktionen ska vara en static void och heta addthing. Vad ska den där funktionen göra? Ja, inte speciellt mycket. Den ska bara skriva ut att vi lägger till någonting. Write line. Vi kommer att ha flera stycken sådana här funktioner, för det jag tänker mig att alla funktionerna ska göra exakt samma sak, så jag tar och snabbprogrammerar lite grann. Andra funktionen heter delete thing och den tredje heter print thing. Texten vi skriver ut är lägger till något. Delete ska väl ta bort något och print thing ska skriva ut något. Så vi har här en do while loop och do while loopen har sitt brytvillkor på att choice inte är noll. Så länge jag håller på att välja 1, 2, 3 eller något helt fel så kommer menyn att fortsätta att loopas på. Däremot när jag skriver in valet 0 så kommer case 0 att aktiveras och jag skriver in texten avslutar. Och sen så kommer en break. Jag breakar ur switchen. Kollar att choice är 0 så jag breakar ut tills dess att programmet slutar. Vi tar och testar om det där fungerar. Så där kommer en meny. Lägg till. Vi tar och trycker 1 i menyn här. Texten lägger till något. Kommer ut. Jag trycker 2. Tar bort något. 3. Skriver ut något. Jag skriver in babla. Trycker enter och då blir det unhandled exception. Vi kan väl ta och köra den där igen och skriva in någonting lite snällare än det där. 1, 2, 3 funkar fint. Om jag skriver in 9 så står det fel inmatning bara. Jag har inte skrivit ut någonting riktigt. Och trycker jag 0 så avslutar jag på ett trevligt sätt. Så, varför blir det då så här? Jo, jag börjar med att skriva ut min meny. Och menyn ser ut på det sättet att vi kan se hur menyn ser ut här nere. Jag anropar print menu. Namnet matchar mot det där. Så exekveringen fortsätter där. Jag skriver ut de här 5 raderna text. Hämtar in från tangentbordet vilket menyalternativ man ville. Switchar på det där choice man gjorde. Och beroende på vilken vi tryckte in så kommer då exekveringen att hoppa till den funktion som jag då valde i menyn. Valde jag något felaktigt så kommer vi ner på defaultalternativet som säger fel inmatning. Och trycker jag på nollan så avslutar jag programmet. Där står det break.
Den här breaken betyder att jag breakar ur switchen, så jag kommer dit. Switchen kollar om jag har breakat ut eller inte. Det har jag. Jag har skrivit in svar 0 och då är ju choice är lika med 0. Så då blir det där villkoret true, eller förlåt, det blir false. Så jag hoppar ur den där också och kommer ner hit. Och där slutar programmet. Så på det sättet så funkar den här switch-menyn i en do-while-loop. Kan för övrigt säga att göra just en sån här menyalternativ i ett program med hjälp av en do-while-loop och så en switch-meny inne i den. Det är definitivt standard 1A för att göra en sån här menydrivet program på. Så, det där var ett exempel på hur man kan göra en sån grej. Tack för mig!